Oj då. Ja, välkommen till Florens och Curre Hamrin. Ska vi ta dem? Ja! Ja, det är jag! Jag tycker många är en bra bild på mig och AIK-dräkten. AIK hade vunnit serien division 2 och gick upp i Allsvenskan. Och då stod det bland annat att när lille Hamrin, han visade att han kan saker och ting och är lite snabb, men han får nog lov att missa ett par år för att växa till sig. Jag var ju bara 17 också. Här har vi AIKs juniorer, Bengt och Björn Arnlert, de två. Och så var det jag på högerkanten. Och vi spelade, hela det här laget tror jag nästan, att vi spelade bandy ihop. Jag fick spela juniorerna hela hösten och vara med, men tränade med A-laget. Och sen bestämde de sig när seriestarten började. Att jag skulle få vara med. Och så spelade jag omkring 60 matcher på raken. Det här är den när jag vann skytteligan i Sverige 1955. Det är ett härligt minne ifrån. Eftersom jag aldrig har vunnit skytteligan här i Italien. Jag har bara kommit 2-4 gånger. Ett annat litet minne. Här är min menisk som jag fick på sjukhuset. Här som lagt i sprit. Som jag har behållit också. Här där har du en stor sköldpadda där. Hallå. Det är klart, men fotbollen har ju gått bra hela tiden. Ända från vi kom hit ner i praktiken utom första året. Florens är en stad. Den är inte lätt att ha att göra med, för folket här nere är mycket, mycket svåra att ha att göra med. Men ta Florens som en stad att bo i så är den fantastiskt fint. Det är gott det där vinet. Och sen så både jag och Marianne trivs ju här nere så att vi har väl ingen tvekan om att jag har valt rätt. Tjing tjing. Tjing tjing. Och sen har det gått så många år nu så det kanske inte är tid att man ångrar sig. Det var en kedja som var två yttrar i alla fall som det sällan finns två stycken inom fotbollen idag. Och det är Curre Leander, vänsterytter och så var det jag. Och sen hade vi två inrar. Lacke Hall och Sven-Erik Westerberg och Tjotta Olsson. Det finns ju inget annat lag för mig annat än AIK. Ja, det är den enda klubben som gäller. Arrivederci och välkommen åter. Vi ses.